Nu kör vi vår egna spin på den här klassiken. Så blir det. Thank you.
ska vi faktiskt spela en låt som den andra låten faktiskt som kom med på våran EP. Den första var ju som vi spelade var ju den bombstil vi kom med som vi kom med på vår EP. Nu så kommer den andra låten som kommer med på denna härliga EP. Som är först på EP. Exakt. Och den heter Obunke Boys.